Om man då ska prata om ett av de områden där många människor kommer ifrån, Syrien. Nu ser vi att Ryssland har blandat sig i situationen och anfaller platser i Syrien. Vad tycker du om det här? Jag tycker att det är bra att Ryssland tar ställning mot IS så tydligt som man gör. Därför att vi ska ju veta att skulle IS fortsätta att expandera, ett av de länder som kommer att utsättas för de här attackerna i sin södra flank, det är ju just Ryssland. Och vi har Turkiet som kan komma att destabiliseras. En farlig geopolitisk situation. Rysslands engagemang är fullständigt naturligt. Och det vore kanske rimligt att Ryssland, USA och Europa gjorde gemensam sak i Syrien. Och jag kan nästan när jag lyssnar ordentligt spåra en sån utveckling. Inte minst om man lyssnar noga på vad den amerikanska statsledningen säger. Ser du inga risker med det? Men många pekar ju på att Ryssland är ju, gör det här för att man är allierad med Syriens regim. Ja, det är klart att de är. Och det är ingen hemlighet och det har man heller aldrig gjort en hemlighet av. Och det finns risker i det självklart. Men den absolut största risken är att ingen gör något. Att IS får fortsätta att växa och kontrollera allt större områden. Då är det snart en cancersvulst som har spridit sig långt utanför den delen av världen och når ända in i Europa med sina hemska växande trådar.